Request Anime Icon i Jokosan! Hej och mediumvarmt välkomna till animeveckan på Drogakatt spelar. Mitt namn är Timmy. Jag tänkte spela Disillusions. Nu ska vi spela här. Konnichiwa, watashiwa desu yo. Nej. Skipper, nu kör vi på. Tsui ga arimasu. Fri, är du fri? Keiro ga shadan sareru. Dansareru. Skulle jag bli rädd där? Sore wa gomida. Gomida på dig också. Är jag kollig? Sore wa yurida. Nej. Hur är läget, Johnny? Jaha, jag tyckte jag skulle gå. Jaha! Jävlar. Gustav, kom igen nu. Prata med mig. Stick, jag håller på att knulla här, ser ni mig. Nej, jag ska inte gå. Jag vill ha din hjälp. Hur kommer jag in? Kanske kan använda nyckeln på dörren nu. Ja! Det kunde jag höra. Jag är lite rädd där faktiskt. Nanika ga koko ni aru. Åh, oh, jävlar. Oh, vill du slåss eller? Kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen. Ja, men... Åh, oh, jävlar tjat. Vad vill ni? Vad är det för något? Ute stinky water. What will fresh apples in it? Har du aldrig sett det förut? Det är vardagsmat. Vill ni? Fatt inte ni. Vem har haft mens här då? Måste torka upp efter dig själv. Uppkäftigt. Jag vill inte jag se någon mer av er. Jo. Massa maskar eller? Ganska högt. Ja. Vad fin. Maska? Verkar som att de har bara fem ord i sitt vokabulär. Jag håller med. Sjuka! Omega! 360 frifart! Nej! Nej! Kommer någon eller? Jag vill säga, han ser ingenting. Jag måste gå runt på. Det är faktiskt lite rädd än jag. Gjorde han nog. Baja, baja. Kan du sluta skrämma mig här? Det är inte roligt. Vi går ut på bron. Sluta. Ett plan. Jag kan inte landa här. Fattar inte dig. Ja. Jag måste springa här nu. Jag är här. Jag ser roligt inte. Jag får ramla åt helvete. Jaha, nej då. Kommer din händer då? Det är inte nå farligt. Dörren har öppnat sig plötsligt. Jag är bara gå in det. Men varmt välkommen och vet du. Okej. Jag behöver inte så här många skåpe. Vågar jag kolla? Är du läskigt? Nej. No. Yes, no, yes. And. Vänta lite, måste vara så här. Hade glömt stänga fönstret.
Aha. Ah, それは幽霊だ。見てよ、少女先生。Ah, それは幽霊だ。もうよろしくお願いします。それに目を向けなくて、あふれる苦しさを。注意があります。何かがここにある。自分の注意しっかりしろ。バージル注意。おい、クロール。やほう。やめん。でもね。Men vi får ha det så bra då.